Så du precis åt mig att vara tyst. Vi ska ha gäster och bjuda på oxfilé. Alltså John stressar mig så mycket. John, nu serverar vi lite oliver och chips här uppe. Han bara, nej, fan det är bara att sätta sig här. Jag bara, men vi tar väl lite finglas. Finglas, nej, ta de vanliga jävla dryckglasen. Jag bara, alltså jag orkar inte, jag blir så stressad. Nu börjar det, vi har 3 timmar, nu kör vi alla hål som finns. Klart att inte Klara och John träffar några vettiga människor i Marbella, för det är de som är skeva. Men gud vad har jag sagt? Åh, vad intressant det ska bli för att smaka en hemmagjord pavlova. Det är helst inte faktiskt. Den kan John få, så han är kåt ikväll. Men gud vad har jag sagt? Mjöliga, kalla, sega, hårda. Mamma har ju en bebismagen. Den bakas nu, ja. Kommer ni hjälpa mamma då med bebisen? Va? Jag vill. Ja, du vill det. Du får också hjälpa till, Jaylen. Det får bli familjens bebis, eller hur? Allas bebis. Ja, vi alla är trötta. Varför skulle ni upp nu för? Varför gick ni upp så tidigt? Ja, du Jesper också. Och jag Jesper. Varför gick ni upp så tidigt? Ja. Mamma somnade ju så sent igår. Men med det sagt så vill jag också bara passa på att säga då. Välkommen till en ny vlogg. Nu ska vi bara vakna till, så hörs vi om en liten stund. Men hörni, ska vi ut på en liten tur nu då? Ivy, ska jag påminna dig lite nu hur det är att rida? För att du rider ju varje dag, men det är som att du kanske har glömt lite hur man trampar igång de här hästarna. Om du sätter det på din en gång. Och så har vi, exakt! Så är det ju, bravo! Så får du styra. Styra. Hej då Jaylen, mamma ska ut och rida. Okej, kom då. Så, då åker vi på retur. Så, du kan stanna där. Hej då! Får du styra, Ivy? Styr! Hej då! Så då får du hålla i dig, så åker vi! Håll i dig, Jaylen! Oj! Ska nästan få gå in i stallet lite och äta. Mamma får dricka sin kaffe. Vilken bok ska vi läsa då? Alltså den här viewn, för det är verkligen 360 view. Alltså man ser havet här, man ser La Concha-berget där. Man ser det där berget med, där till exempel då Pernilla Wahlgren har sitt hus. Berget där borta. Så man ser så långt när man sitter här och det är så mysigt. Men vi sitter ju nästan bara här på morgnar eller kvällar. För att annars är det ju för varmt eller så. Ska jag berätta en sjuk grej? Alltså vi köpte det här stället. Jag behöver inte gå in på exakt pris, men vi köpte det här för ett, Elin, du kan ändå intyga ett ganska rimligt pris. Ja, gud ja. Vi tyckte ju då att det var dyrt, men... Vi tyckte då att det var dyrt, men när vi har tänkt på det så har det ju varit liksom... Ja, vad ni fick för det egentligen. Alltså... Exakt. Nu sålde grannen som är exakt likadan, fast liksom hälften av terrassen. Så bara en jätteliten terrass. För... Är inte det helt sinnessjukt eller? Nej men alltså det är ju liksom mer än dubbla. Ja. Nej, det är helt sinnessjukt. Så på så sätt känns det verkligen som att det här var en riktigt bra affär faktiskt. Man får tänka lite business-wise. Men jag kommer ju aldrig sälja det här. Alltså det är också det som är så här. Man tänker alltid bara så här, gud vad nice, grannen såldes för det här. Nu har vi gjort en riktigt bra affär. Och sen bara, jag kommer ju aldrig sälja det. Alltså jag kommer nog aldrig vilja sälja det här stället. För jag tycker det här stället har allt. Vad tycker ni är det bästa med att vara här i Spanien? Bada, ja, det tycker jag med. Vi har 2 pooler här i det här området. Och vi är alltid ensamma vid poolerna. Så vi brukar säga att det är våra pooler. Bara en sån sak. Det var ett bra köp. God morgon Ester. Nej men Ester är ju redan vaken. Ivy, vad vill du äta till lunch? Gammal pill. Exakt, det gör vi. Det gör vi. Så Jaylen ligger i alla fall och sover nu. Och John fixar håret på Ivy. Och Elin är ju här, som ni kanske har förstått. Hon har ju börjat filma den här vloggen. Hon är här för vi jobbar några dagar, vilket är skitmysigt. Och jag tänkte att vi alla ska åka till Bennevis by och käka lunch. Det är ju alltid väldigt trevligt. Och Ivy har cravings på Gambas pill, eller hur? Ja, och det har mamma också.
Så jag tänker att vi åker dit för en liten lunch så fort Jalen har vaknat. Och sen efter lunchen, vad ska vi göra då? Grilla korv. Nej, det tänkte jag inte idag kanske. Men jag tänkte kanske att vi skulle till poolen. Vad säger du om det? Poolen? Blir det bra? Ja, det känns lite mer liksom Spanien-vibe än grilla korv kanske, eller? Vad känner du, älskling? Du vill grilla korv? Då får vi se vart den här dagen leder helt enkelt. Men först då, Benavisby och lite lunch så fort Ivy är klar i håret och Jalen har vaknat. Så Jalen är vaken och nu ska vi bara hitta något till mig och på oss. Jag har suttit i möte faktiskt med vår fabrik. Gud, hemlis. Gud, det är så mycket på gång nu och det här känns så pirrigt och kul. Men nu ska vi komma på vad jag ska på med. Ivy! Vad kan mamma ha på sig då? Det är ju inget gravidvänligt här. Alltså jag är så trött på det här. Att allt är så tajt. Framförallt det. Allt är så tajt. Vad ska jag ha? Alltså det här är ju väldigt lyxigt i Spanien. Att jag har en garderob både här. Och har liksom både vinter, sommarkläder. Ja, men liksom, jag har allt här. Så egentligen kan jag alltid bara åka med handbagage när jag åker dit. Sen är det ju alltid så att man typ packar ändå. Men det är skönt att veta att man har allting. Men jag borde kanske packat lite mer kläder nu den här gången. Just för att jag är smällgravid och har noll att ha på mig. Så det är alltid så att jag går ut i pyjamasbyxor. Men det blir väl pyjamasbyxor idag igen. Blir det toppen. Men kolla, det här blir fint. Jag har för en gång skulle en klänning på mig och inte pyjamasbyxor. Det här blir toppen. Nu åker vi. Så. Mamma, den åker hem. Den åker hem. Nummer 2 åker hem. Nummer 1 åker ju till hunden på våning 1. Vart åker den då? Till poolen. Och vart åker den? Till bilen. Till bilen. Det stämmer. Du har koll på alla knappar i hissen. Och de här. Ja, de här. Nu kan du trycka på den om du vill. Så. Kolla, nu öppnar det dörrarna. Då kan vi gå av. Ni älskar ju att trycka på SOS-larm så det skjuter i hela huset också. Och jag tror att folk har lärt sig att inte ta det på allvar. Så det är aldrig någon som har kommit. För det skjuts ju varje dag. Yes, Nu kör vi! Så gud vad mysigt hörni. Det här är alltså Benavisby som ligger precis där vi bor. Och det är så mysigt här. Alltså jättemysigt. Det ser väldigt dött ut faktiskt. Jag börjar fundera på, är det siesta nu eller? Ja, du vill ha gamla spillvilja. Jag med, Ivy. Are you open? Yeah. Ja. Det är öppet, Jan. Det är bara att inga spanjorer är här den här tiden. Det är bara vi. Tres adultos y 2 niños. Oh, español es excelente. 3 adultos, 3 niños, equal 6, right? Dos niños. Dos niños. 3 adultos, 2 niños. O sea, no ha salido de la Tres adultos y 2 niños. Ja, Ahí está 3. Está el tercero. ja, man kan gå in där, jag vet, Jalen. Det var det vi fick reda på, att alla andra sitter där inne och äter. Men vi som älskar värme, och som Jon som inte vill sitta ute, han är i ett samtal nu, vill gärna sitta alltså ute. Jag vet att det är 30 grader, men det liksom blåser lite, det är skönt. Eller Elin, vad tycker du? Vill du gå in? Nej, vi går inte in. Ja, fryser du? Det känns orimligt. Ja, ja. Det roliga här är att jag älskar deras löksoppa. Det är så inte spanskt. Men, ja, nej, det är min. Men sen älskar jag också... Det är så konstigt när det är 30 grader med löksoppa. Jag vet, men den är jättegod. Och sen deras gambas pillpill är otroliga här. Jag vet att det här har typ, den här restaurangen har vunnit en Michelinstjärna. Den heter, ja men ni ser ju, det är den i Benavisby. Den är så här typiskt liksom spansk i utförandet så här, liksom. Men den är, inte för att det är något men det är supergod mat. Alltså de är jätteduktiga på maten här, eller hur John? Vi har ju varit nöjda med allt. Otroligt. Kolla, Jalen. Nej men måste han äta leverpastej när jag ska pussa på honom? Nej men det vill inte jag. Nej, Ivy. Är det leverpastej? Nej. Ja. Och den var lite varm. Vill du blåsa John? Hola, hey. How are you? Nice to see you. Nu lever Ivy i sin bästa värld. Gambas pillpill är det bästa Ivy Det vet. blir jättebra. Jag Är det älskar. pannkakor? Är det godare än pannkakor? Är det det? Perfekt. Vet du ungefär hur lång tid? Vad tycker du mest om? det Gambas tar? pillpill eller Ska vi ta på pannkakor? samtalet idag eller om 1-2 dagar? Gambas pillpill. Är det sant? Är det din favorit? Då måste ju mamma lära sig att laga det såklart. Fortsätter jag att skära upp lite Perfekt. gambas pillpill här. Det går ner på Jalen med.
Blåser du ordentligt, Jalen? Blåser du? Blåser. Bra. Ja. Iskallare. Ja, iskallare nu. Förlåt mig, men jag tyckte att du gjorde så fina frisyrer på dem idag. Eller vi har vad är det kanske- då? Nu är det lek med is. Så, Vad vill så, du kolla, ha? de Vad är visade det du vill ha? håret. Är det den? Är det den? Den? Kolla han slockar. Aha, okej, men var det Jalens glas då? Där. Herregud, jag skulle i alla fall bara säga att John gjorde så fina frisyrer. John är ju den som gör alla de här frisyrerna liksom. Men någonting som vi båda är bra på, det är att få fram deras lockar. Men någonting jag får fråga om hela tiden så är det ju, vad använder ni barnens hår? Vi har lösningen så att säga. Alltså jag älskar att när de bar ut den här potatismosen så trodde de säkert att det var till barnen. För det var naturligt att de bara satt den där. De frågar liksom inte. Men den är ju till mig. Alltså jag har beställt så oklara grejer idag. Jag beställde löksoppa, gammalt pilpil och potatismos. Älskar potatismos. Väldigt svenskt. Men vet du vad? Finsk potatismos på menyn. Jag beställer det alltid oavsett vad jag än har beställt. Okej. Jag gillade inte potatismosen. Alltså ni kan hata hur mycket ni vill på den här soppan. Den här är otrolig kan jag säga. Alltså, ja, jag vet. Det är mammas. Det är mammas soppa. Och den tror jag faktiskt inte ni gillar. Alltså kolla, det är massa ost i den. Den är jättegod. Men jättevarm nu framförallt. Men vi snackar om Men det den är pilpil. jättegod. Den är jättevarm, Jalen. Du kommer inte gilla den. Nej. Jag gillar ju om sand. Ja, det är stopp. Vad tänker du om? Stopp min mat. Eller gör vi som i Tokyo. Stopp. Ja. Ja, eller så gör man så här. Hjärtat. Ett hjärta. Förstår du? Allah. Alltså jag älskar också att John var i telefonsamtal nyss och så svarade en kvinna och så säger han så här: jag mår bra tack, ännu bättre än när du svarade. Man bara, Nej, jag sa ännu bättre nu när jag pratar med dig. ja. Det är viktigt. Ju trevligare du är i början, ju lättare det är Det att få där blir igenom och lite få hjälp. läskigt nästan. 100%. Tänk till alla de som ringer och är otrevliga. Det är så här, han vill jag hjälpa för han är trevlig. Förstår du? Och det var Penny. Shoutout till Penny. Ja, för det var väldigt, det var nästan som att ni hängde ihop i natt liksom. Vill du ha mer gammal spillpill? Alltså det är verkligen, John och Jalen är jättetajta och jag och Ivy är jättetajta. Så vi sitter och kramas på vårt hörn här. Och de sitter och kramas. Mire. Åh, vad mysigt! Un abrazo. Hallå, kolla jag får pussa på armarna här också. Alltså, Kolla, jag får krama här. men alltså jag smälls mina små gulletossar. Älskar dig. Älskar dig, Jalen också. Ja, jag älskar dig jättemycket. Jag älskar dig och Jalen mest i hela världen. Herregud, att man har så här mycket kärlek för två barn. Och att jag kan inte ens förstå att liksom mitt hjärta ska räcka till för en till unge. Men det gör det ju på något konstigt vänster. Och det är det som är så fantastiskt. Herregud, det är så gosigt. 3500 kalorier om dagen. Det roliga är, hela familjen är på efterrätt nu. Alltså vi äter glass liksom. Vi är klara. Men nu börjar han. Man stressar inte konst. Så stressar du inte min Vi mat. stressar inte. Nej. Men vad har du beställt nu? Beef Wellington. De som vet, de vet. Men är det som en köttfärslimpa eller vad är det frågan om? Det är köttbitar. En köttbit inbakad i bröd. Det här är Gordon Ramsays signatur. Man lagade i alla fall på Hell's Kitchen. Oj, oj, oj. Smaka bröd och kött. Det var... Alltså kan vi prata om Björn? Att hela min foglossning på vänster sida är borta. Alltså tack vare Eva. Tro mig, alltså jag har ingen foglossning. Det är faktiskt helt sjukt. Det säger ju ganska mycket om hur bra Eva är. På riktigt. Eva som masserar oss här i Spanien. Alltså shout out vill jag bara säga. Skriv till mig om ni vill ha hennes nummer för att hon är otrolig. Det var som... massage, för jag tänkte det var den här kulturen. Nej. Det var massagen. Nu går vi och köper jordgubbar till, om vi ska göra en pavlova. Vill ni det eller? Ja. Sen har jag också kommit på en tanke. Bara, ska jag föda i Spanien istället? Alla som har skrivit till mig är så här: föd i Spanien. Alltså du får så mycket epiduraler att du inte känner någonting. Och jag vet inte hur bra det är egentligen när man ser krysta och sånt. För då kanske man inte känner verkarna heller. Men Janni, hon säger det, hon bara: jag skulle aldrig föda i Sverige. Mickis, Jannis syrra som har fött både i Sverige och Spanien. De var verkligen så, hon bara: jag är ändå båda att jämföra med. Hon bara: det är som dag och natt. Föda i Spanien. Så nu börjar jag känna bara: ska jag bara föda här istället? Vad tycker ni?
Vi har precis varit nere och badat hela familjen och nu är klockan snart 6 på kvällen. Börjar närma sig läggdags för de här barnen. Ja, exakt. Men nu ska vi ändå baka då. Jag har faktiskt aldrig gjort en egen pavlova. Så att jag har ingen aning om hur vi gör det här. Jag undrar om det är lite svårt kanske. Vilken älskar du? Jag älskar dig. Älskar du tårtan mamma brukar göra? Ja. Ja, med köttmarängbotten. Men nu ska vi göra det här lite mer avancerat och göra egen marängbotten, Ivy. Är det lite svårt? Jo. Jag älskar Marianne. Ja, du älskar det. Jag med. Men vet du vad? Vi behöver visp på det här nere. Så om du går av stolen igen. Då tar vi den. Och sen måste vi ha visparna. Varför är det kaos här inne hela tiden? Tydligen nu i pavlova ska det vara vispade äggvita, socker, majsstärkelse. Nu är vi igång, ja. Ja, då ska vi se. Nu ska vi ta fram hur många ägg vi ska ha och allting. Jag tror faktiskt att det här är svårt alltså. Jo, det här är jättesvårt. Det är därför jag tror att vi har tagit lite... Vi ska koka. Vi ska ha tårta, ja. Det är bra, give me 5 på den. Så, 4 äggvitor ska vi nu ha, Ivy. Och sen ska jag ha Nej, ingen salt nu. Men, Ivy, nu måste vi samarbeta väldigt bra. Vi häller i då de här äggvitorna. Så nu, äggvitorna, Ivy, ska vi separera från ägggulorna. Och det är ganska svårt. Så ska vi testa att mamma gör det först själv. Då är det 4 ägg. Då börjar vi med första ägget. Och nu, ja, vänta då. Ja. Så. Nu, Ivy, är det jätteviktigt att det inte kommer någon ägggula i här. Ser du äggulan där? Nu ska det bara komma äggvita. Och det gjorde det nu, eller hur? Bra, då lägger vi ner gulan där i. Och så går vi vidare till ägg nummer 2. Nummer 2. Det var ganska svårt. Det är bra att vi är ett så bra team, du och jag. Och så nu vispar vi de här äggvitorna då. Är du med? Ja. Det här är ju du proffs på. Oj. Du är galen du. Har vi bråttom någonstans? Så du precis åt mig att vara tyst. Gjorde du så här? Shh. Nu då ska vi lägga ner sockret. Och då står det nämligen så här. Vispa äggvitor och salt till hårt skum. Tillsätt socker lite i taget. Vispa till smeten är hård. Vispa sednis. Okej. Då tycker jag att vi börjar ta i lite socker nu successivt. Det kan ju aldrig bli fel med socker, eller hur? Nu, Ivy, så ska vi se. 4 äggvitor. Socker. Nu tror jag att vi kan börja vispa till smeten är hård. Vispa sedan i majsstärkelse. Den här är ju hård. Vi kan ta lite mer socker bara för att vi gillar det. Och sen tar vi då lite majsstärkelse som vi skulle ha. Majsstärkelse var 1 matsked. Det här är det skönaste med att ha ett hem i Spanien på det här sättet. Att när vi kommer dit så har vi alla så här med torrvaror och sånt för att vi faktiskt liksom har ett hem här. Ja, det är som mjöl, exakt. Ja! Nu tycker jag att det här börjar se riktigt bra ut. Vet du vad vi också kan lägga ner i en sån här? Men god. Vet du vad vi kan lägga ner som också gör det bara godare och godare? Det är, om mamma nu lyckas hitta det, vaniljsocker. Det hade vi nog inte. Men det gör ingenting, men om ni gör en pavlova så tipsar jag i alla fall om att lägga i det. Jag lägger i det här. Nej, vi behöver inte lägga i något bakpulver. Jag älskar bara. Nu så tror jag att vi ska fokusera på att lägga ut det här på en plåt. Alltså vad är det för fel på min man? Jag vet inte hur era män är. Men du vet, när de har varit i köket, vad är det här? Alltså vad är det här? Varför ställer pappa inte undan saker, Ivy? Det är kyckling. Ja, det är kyckling. Men jag menar, hur kan det vara så att man bara gör och sen går? Alltså jag förstår liksom inte den... Alltså jag fattar det inte liksom. Det känns som att jag går och plockar efter 3 stycken varje dag här hemma. Det är så dumt. Nu då, smöra en form på cirka 23 cm. Rikta smörformen noga eller klä botten av formen med bakplåtspapper. Bred ut smeten på formen, gör en liten fördjupning i mitten för fyllning. Man ska grädda i 1,5 timme.
Jag undrar dock, först säger de sätt på ugnen på 175 grader. Och sen säger de när man väl ska stoppa in den, sänk ugnen till 125 grader. Och sen ska vara varm innan liksom. Jaha, kan det vara en sån grej liksom? Det låter ju så, men att den ska liksom mycket först. Okay. Vi testar det här nu, Elin. Hej. Ska vi göra en tårta eller flera stycken? Flera stycken, va? Jag tänker att vi är 5 stycken. De är ganska svåra att ta ifrån också. För de är så hårda. Ja, liksom. exakt. Vi är 5 stycken. Ja. Vi kör så. Nu då tror jag att vi kan lägga ut det här som en liten sån här. Kolla nu. Kolla. Wow! Och sen tror jag vi ska gröpa hål i dem efter. Alltså när vi har lagt ut de här klickarna. Blir det fint? Det här hade ju faktiskt varit den perfekta efterrätten som vi kunde ha haft på midsommar ju. Det borde vi ha haft. Då köpte vi färdiga marängbottnar. Det är ju faktiskt mycket godare att göra egen marängbotten, som man skulle ju egentligen alltid göra. Ja. Jag försöker göra ett litet hål här, för här kan man lägga bären, tänker jag. Och all grädde. Och den här alltså. Och de. Det ser toppen. Hur många var det? 13, 14, 16, 17, 19, 20, 13, 14, Oj. 15, 16, Hur många var det, sa du? 16, 19, 18, 19. 19 stycken. Vet du vad jag kom på nu? Vi ska göra klyftpotatis här. Det tänkte vi inte på. Det tänkte vi inte på. Hur länge ska de vara inne, sa du? 1,5 timme. Nej, alltså vad tänkte du med Elin? Så, barnen sover. Det blir ingen klyftpotatis, men vi får fritera lite potatisstavar. Och jag är typ rädd att det inte räcker, för vi hade inte mer potatis. Sallad finns, chimichurri finns. Vad gör vi om inte potatisen räcker om? Ris. Nej, ris. Vi kan ju inte servera ris. Nej men, John. Vi ska ha gäster och bjuda på oxfilé. Vi serverar inte ris för att potatisen var Är slut. du för fin för ris eller? Nej, det är jag inte. Men jag vill inte ta hit gäster. Och säga att vi ska vara host och sen... Först var Johns förslag kokt potatis. Då kände jag bara, nej men alltså nu räcker det. Som att de inte äter ris hemma. Nej, det handlar inte om det. Jag älskar ris. Men det handlar väl mer om att det skulle vara en liten festlig måltid. Jag måste ändå testa chimichurri. Alltså jag blir så stressad. Kan du berätta receptet? Massa koriander. Sen har vi lite äppelvinäger, lite olja, lite salt, en lime och en vitlök. Ni kommer aldrig hitta en godare chimichurri än det där. Alltså John stressar mig så mycket. Alltså jag vill likadant nu. Jag sa så, jag bara, John nu serverar vi väl lite oliver och chips här uppe. Han bara, nej fan det är bara att sätta sig här. Alltså vi behöver inte göra. Jag bara, men vi tar väl lite finglas. Finglas? Nej, ta de vanliga jävla dryckglasen. Jag bara, alltså jag orkar inte. Jag blir så stressad. Är de män också så här? Jag orkar faktiskt inte mer. Det är väl här. Här gör man väl mysigt och sätter sig. Sätter på lite musik. Serverar chips och dipp. Liksom utanför. Där allt är stökigt av barnens leksaker. Vi är lite dåliga på att vara här uppe. Va? Ni kanske är bra på det. Men nu när jag var här och vi var lite dåliga på att vara här uppe. Man är här uppe på morgonen och på kvällen gärna. Det är för varmt än va? Det är för varmt på dagen. Alltså den här terrassen nyttjas nästan mer typ på våren skulle jag säga. Ja. Hästarnas godis och det kan vi ju tänka oss lägga bort nu om vi ska ha gäster. Eller så får alla göra lite knoppar på dem. Med de nya Ja. recepten. Ja, du ska få göra en knopp på den svarta hästen idag. Dagen till ära. Hej, det är bra, hur mår du? Som vädret. Hej, Sara, trevligt. Gud, du har mina morgon. Alltså, Det var inte va? nej, alltså jag orkar inte det. Han har gett mig 4 olika tider då. Alltså du vet, jag sa till någon först, jag bara, du säg lite senare för vi kommer inte vara klara. Han bara, nej, jag bara, John säg senare nu för jag pallar inte det här. Det var därför jag skrev. Mm. Bara, Men jag älskar att skriva kom 19. Och så här 3 utropstecken. Inte så här bara hej hur mår du? jag trodde jag har tid att Nej, prata. jag Nej, jag får fan inte. Jag har ingen jävla tid. Sätt er. Vet du vad John också var? Han bara, du kan bara sätta bara här ute. Ta bara. Jag bara, John snälla kan inte försöka göra det här lite trevligt. Men ska jag filma någonting? Nej. Sätt er. Jag ska få i mig 4000 kalorier om dagen. Hans kropp håller på att gå sönder och jag och vår relation håller på att gå sönder av den här träningen. Snälla John. Vad väljer du? Träning eller relation? Ja, det undrar jag faktiskt jag med. Kan du inte... Och svartfråga. Nej men jag vet, alltså, han hade ju valt träning alla veckan. Han kan inte bara inte erkänna det. Det är det som är det värsta. Men han är ju fast med mig. Så det är Och toppen. 2 barn, snart 3. Precis. Men en fråga bara, när har ni planerat liksom wedding time, wedding Det har place? gått upp ett helt år alltså. Minst.
Minst. Ja, men han menar det till er planen. Ja, jätte. Ja. Han ska absolut inte lägga sig i. Bara ingen chokladtårta. För jag hatar choklad. Jag har inte fokuserat på desserten. Skämtar Det är du? inte där problemet har legat, utan mer location kanske. Sånt där. Chokladtårtan, man bara... Det är det minsta problemet faktiskt. Alltså jag älskar min man. Men han har noll framförhållning till saker och ting. Det här speglar faktiskt... Hela hans familj är så här. Det är alltid bara sista minuten på allting. Och det stressar mig. Jag älskar dem till döds. Men alltså när man har gäster på det här sättet. Det testar mitt psyke på ett sätt. Och det känns som att jag måste ha kontroll på varenda liten bit. För annars är det att han serverar plötsligt typ en kokt potatis. Och jag känner bara att det är fine liksom. Men nu har Kenan med sin nya tjej här. Då vill jag visa att vi kan leverera på hög nivå från vårt håll också. Ja, man kommer ut med sin proteinshake så han kan ha den i det där glaset. Eller driver du med? Man proteinshaken nu. Alltså jag orkar inte bara. Det här är min proteinshake. Man bara, alltså vi ska bjuda på en middag. Och jag kan inte sluta med sitt proteinintag. Att jag orkar faktiskt inte nu. Vill du snälla ta upp den här också? Jag vet inte vad han har tänkt den till. Men han har sagt att han vill ha Jag det den. här var keso så tänkte jag nu räcker det med protein. Det är också att han går upp och tar en proteinshake själv och inte så vill någon annan ha. Alltså ingen annan vill väl ha, men... Nej, men det är John i ett nötskal. Men alltså vet du vad, jag älskar honom för det här också. För han bryr sig ju aldrig om något är stelt eller du vet. Så han känner ju inte av sådana situationer. Men i min värld blir det sånt här stelt när man bjuder på en middag. Och den ena kommer bara så här. Slå ner bara, jag tar en proteinshake så länge. Man bara, vi skulle styra middag här. Potatis och ris. Nej men alltså jag håller på att tappa det, jag ska vara ärlig med dig. Jag är ärlig med dig nu. Alltså 2 hours later and I'm still here. Det här är vad jag fick göra ikväll. John har snart druckit upp vinet där uppe. Oliverna är slut, chipsen är slut. Och här står man och friterar pommes. Alltså vi hade ju liksom som jag sa också ingen olja. Så att den täcker inte ens potatisen just nu. Utan det här kommer ta tid kan jag säga. Jag har gjort en batch än så länge och den är ljus. Den är väldigt, väldigt ljus. Tänk när John ska äta den där, det är en halv portion av honom. Ja, men han får ris. Han har ju sin proteinshake. Han har proteinshake. Han får klara sig. Det här är till gästerna. Han åt också mycket till lunch. Ja. Nej, klart. Vet du vad Elin, det här får vara nu. Alltså jag tror inte vi kan få... Ja. Alltså om det här tar tid. Där var de här ja. Husmor som är här. Jag orkar inte mer, jag kan säga in handdukar nu. Och det här blir aldrig klart och de blev också äckliga. Vet du vad Elin? Vi skulle verkligen bara koka potatis och servera till ris. Och skit i det köttet. Vi kanske bara skulle ha ställt in middag. Ja. Du vet när man får riktigt så här dåliga pommes på McDonalds. Mjöliga, kalla, sega, hårda. Det var de vi gjorde här nere. Alltså jag kan säga så här. Det var det värsta jag gjort faktiskt. Alltså Elin och jag har stått där nere och krigat och sen bara... Varför är de helt hårda och mjöliga? Men de ser inte helt katastrof ut. De ser inte katastrof ut, men de smakar. är. Så Har mycket du sås smakat? krävs. Ja, vi har massa sås. Har du smakat? Smakar olja och mjöl. Benny, Så, på gud vad köttet. tur att ni väntade på oss. Det är tur att Benny blev reven. Ja men vad tur att vi har så lite kött i alla fall. Ja, 1,8 kilo. 1,8 kilo. Ja, det ska jag Det äta. fanns inte mindre. Men är ni sjuka i huvudet? Vad menar du? Det fanns inte mindre. Men hon gav en sån stor. Nej Hon men alltså nu. bara, sir, is 1.8 enough? Jag bara, jag tror det. Nej men sluta. Thank you. Men jag tror inte att de här blev så bra heller. Jo. Nej för att vi lät den stå lite länge i ugn. De ska vara torra. Och äckliga. Det är meningen. Ska det verkligen vara så i den? Jo, men de ska på riktigt. Pavlova ska vara torrt. Mhm. Eller torrt, men liksom hårt. Det är väl torrt. Ja. Jag tror jag Här vet. kommer en, om det inte var en torr potatis innan så var det en torr. Det känns ändå väldigt ambitiöst av mig att ha gjort en egen pavlova. Gör inte det Elin? Jo, verkligen. Men nej Elin! Nej! Elin! Nej! Tankar man. Nej! Åker ut. Men Elin, vad händer? Säg att det
alltid meningen. Ja, det var verkligen meant to be like this. Det ska vara lite kaos. Men Elin. Det ska vara lite kaos. Nej. Jo. Den har varit jättefin. Jättefin. Men gud, Elin, det här ser ju fruktansvärt ut. Du och jag får ju ta de fula, det förstår du. Ja. Och du och jag går in gemensamt med att båda har ansvarat över den här, vill jag också säga. Ja, absolut, jag tar på mig det. Nej, men Och så håller vi båda bakom ryggen för det är 2 här som ser riktigt illa ut. Jag kan gissa vilka. jag vill bara säga en grej. En middag som går åt helvete. Det är verkligen vad som händer i den här vloggen. På alla sätt. Alltså jag har också suttit i den här vloggen och sagt så här: det är svårt att träffa bra människor med Marbella. Jag tycker alla är lite halvt skeva. Har jag suttit och sagt. De kommer gå hem och vara så här: det är de som är skeva. Det är de som är jättekonstiga. Jag satt också och sa: Alltså de kommer tro det, inte att de är det, eller hur? De kommer tro att det är det du menar, eller? de kommer ju gå hem och säga att det är jag och John som är skeva. Ja, det är så du menar. Ja. Ja, det här fick jag nog inte se på kamera, men det var mycket sexsnack. Alltså, det var så mycket sexsnack och jag sa så här: men gud, åkte ni på en egen båt i Ibiza, vad romantiskt. Jag bara, gud, hade John och jag fått tiden för det? Alltså du vet, tänk er själv så här, 2 föräldrar. Man får aldrig tiden för varandra längre. Så hade vi fått liksom en egen tid på en båt i Ibiza, då hade man ju bara, nu börjar det, vi har 3 timmar, nu kör vi alla hål som finns. Alltså det är liksom den. De kommer ju verkligen gå hem och säga: det är klart att inte Klara och John träffar några vettiga människor i Marbella, för det är de som är skeva. Men gud, vad har jag sagt? Elin, vad har jag sagt där uppe? Räddade jag inte lite nu? De här 2 är ju fina, Elin. Är den här verkligen fin? Men va? Nej, men titta härifrån, den ser ut som den är. Men Elin, Den är ett skägg. Ja, men gör det bättre själv då. Ja, men nu är det ju för sent. Men Jag kan inte göra vad något. skulle jag ha gjort? Ska jag lägga lite blad, eller? Ja, bara kan du skita, de är inte fulla redan. Åh, skit i mig. Men sluta! Det var fint. Det vart väl lite bättre med det, eller? Gud, jag har så prestationsångest. Alltså nästa gång jag beställer en pavlova på en restaurang, jag kommer vara så här: wow, vad fint, gud, får jag hälsa kocken? Det här var verkligen så bra. Oavsett liksom, hur det ser ut. Nej, men bara för att jag är så imponerad. Det här var jättesvårt att få till något fint av. Också, alltså hur länge ska man hålla på? Hur mycket tid tror ni jag har? Ja, alltså bara att den ska vara inne i ugnen i liksom 2 timmar. Och så sitter de förväntansfulla där uppe nu och bara: åh, vad intressant det ska bli för att smaka en hemmagjord pavlova. Man bara: nej, helst inte faktiskt. Elin, alltså den får du. Den här, hela havet stormar. Elin, vi håller varandra bakom ryggen här. Vi håller båda så. Åh, kul för er att ni fick bli. Han bara här. Och så äter vi på. Elin, det här har vi gjort tillsammans. Det är inte bara jag, vill jag bara säga. Nej, men den här, nej. Nej, men Elin. Det är ju de här 2 gästerna då. Den kan John få, så han är kåt ikväll. Och så är det du och jag som tar dem. Du tycker den är ful? Ja, absolut. Den är ju jätteful. Eller grädden kanske. Jag kissar på mig nu. Jag kan inte gå upp en till dålig. Gör den, jag tror så. Kom igen nu. Så här kommer en till dålig. Älskling, jag älskar Vad dig, är men det, älskling? idag Jag var, försöker. today was not your day. Alltså vet du vad? Vet du vad? Den ser ju Vad fin gjorde? ut. Det ser Den ser ju fin ut. Jaha, okej. Varför skrattar du? Varför är det så mörkt där? Oh, thank you. Den var väl helt okej idag? Ja, absolut. Men varför skrattar du? Ja, visst. Nej, inget. Ja, hon gör såhär Har ni falskt. smakat lite eller? Nej, det har vi inte gjort. Så smaken vet vi inte än. Nej. Jag ska vänta på er. Jag hemskt gärna faktiskt. Vi jobbar inte bara som servitörer. Okej hörni, dag 2 tänkte jag säga, men nu tänkte jag faktiskt avsluta den här vloggen. Jag vill faktiskt ursäkta mig själv och säga att min pavlova blev skitgod, eller hur Elin? Den var faktiskt. Den var faktiskt jättegod. Så att vi håller på att ge oss på pavlova idag igen. Jag blir så, då blir jag besatt. Jag måste göra det här varje dag. Massa grädde på, bär. Nej, det var faktiskt jättegott. Så vi hade faktiskt en jättetrevlig kväll. Nu ska vi åka till stranden, så jag passar på att säga tack och hej för mig. Och vi ses snart igen. Och då blir det kanske från Stockholm då. Eller en till video härifrån och sen Stockholm. Hej då!